Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannes 5 och har kommit fram till vers 22. Och nu går vi in i ett skede som handlar om dömandet av judar inför år 70 och Jerusalems förstörelse. När han talar om att uppväcka döda handlar det om här vilka som ska få komma in i himlen eller ej. Innan Jesus hade dött så fanns det ingen möjlighet att komma in i himlen. Därför var man antingen kvar i gravarna alternativt i paradiset som var en vänteplats. Så vers 22 säger han så här då. För att inte heller dömer fader någon utan har överlämnat allt dömande till sonen. Vi ska också veta här att när, så fort det talas om dömande och när Gud är inblandad så handlar det om en form av återupprättelse. Så att när man går in och detaljstuderar det här grundordet så handlar det alltså om någon form av återupprättelse. Sen exakt vad det innebär i varje fall, det kan man gräva djupare i. Men kom ihåg ändå att allt dömande är överlämnat till sonen, till Jesus. För att alla ska ära sonen så som de ära fadern. Den som inte ärar sonen ärar inte heller fadern som har sänt honom. Sannerligen, sannerligen säger jag er, den som hör mina ord, och nu säger han logos, alltså mina talade ord, och tror på honom som har sänt mig, alltså fadern, har evigt liv, alltså liv under alla tidsåldrar, och kommer inte att dömas, utan har övergått från döden till livet. Och så kommer nästa kraftiga vers igen. Sannerligen, sannerligen säger jag er, det kommer en tid, och då handlar det om en timme, det uttrycket som används. Och den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst, och det som hör ska leva. Det finns, om man läser andra skrifter från den här tiden, så finns det alltså väldigt mycket vittnesbörd om att de som varit döda faktiskt uppstår, och det handlar alltså om i samband med Jesu uppståndelse då, att även sådana som man visste var döda och begravda plötsligt var vid liv och befann sig ute bland människor igen då. För liksom fadern har liv i sig själv så har han också gett sonen att ha liv i sig själv. Det här uttrycket kommer att komma igen så småningom här. Men det kan vara bra att veta att fadern har liv i sig själv. Så han har också gett sonen att ha liv i sig själv. Han har också gett honom auktoritet att döma. Eftersom han är människosonen. Förvåna inte över detta. För den timme kommer då alla som är i gravarna ska höra hans röst och komma ut. Det som har gjort det goda ska uppstå till liv. Och det som har gjort det onda ska uppstå till dom. Jag kan ingenting göra av mig själv, säger Jesus henne då. Som jag hör, så att lyssna på vad fadern säger, så dömer jag. Och min dom är rätt, för jag söker inte min egen vilja, utan faderns vilja som har sänt mig. Ganska intressanta saker. Jesus säger alltså att han har fått auktoriteten att döma, samtidigt som han säger att han dömer efter det han hör fadern säga. Tack så mycket.